1990 och jag skulle åka till musikskolan i Hör och ha en studiedag i att spela trummor. Jag kommer ihåg att jag var på jättedåligt humör, men i alla fall så kom jag till Hör och jag började spela på trummorna och kände att allting bara rann av mig. Och när jag åkte därifrån så var jag faktiskt glad som en lärka och kände att det här borde alltså alla människor få prova. Att riktigt spela på slagverk och slå av sig alla känslor och ledsamheter och roligheter och allting. Så det var så jag fick idén. Och så la jag det i idébanken och så tänkte jag, någon gång så ska jag göra någonting med detta för ungdomar. Så de får uppleva detta också. Och så dök namnet till mig. Vi slår på trummor, inte på varann. Först har vi varit här och försökt förankra det i skolan såklart och träffat rektorn och övriga lärare och personal. Och sen har alla eleverna har vi träffat och de har fått möta trumhinnorna som de då heter, den här gruppen med professionella slagverkare som varit ute och jobbat här nu då. Nu kommer de ha workshops ett antal gånger under hösten och sen ska det manifesteras i stor skala. Och då är det 180 barn med tröjorna med texten Vi slår trummor inte på varann. Som kommer uppträda bland annat på Särhuset men även på Kinova. Det har inte gjorts innan på det här sättet. Det nya är ju här att Släktingsskolan får en helt fantastisk uppsättning med olika slagverk. Som de verkligen ska få behålla för alltid och kunna spela på. Jag tänker ju att det här kommer genomsyra allt skolarbete. Att det kommer bli bättre resultat i alla de andra ämnena. Att det kommer vara mindre mobbning på skolan. Och att man kommer prata mer om de här sakerna också i samband med projektet. Hur man är för allt som händer. Det slår på trummorna.